God dag, kära tittare. Berätta. Idag är vi vid Mörkforsen och ska fånga brass. Okej. Okay. Hur långt är det, tycker du? Det låter bra. Men hur många ska vi dra idag, Linus? 4783 pinnar. Pinnar, det är inte bra. Fury of Death. Det är den här gruppen. Nej. Jag balanserar. Bra, Ben! Jag driver bara med. Snyggt, Ben! Okej, ska vi fiska här nu då? Här är Berga å. Vi har varit här 1000 gånger redan i år, men det är kul här. Nu chillar vi lite. Första fisken. Lite hjärta. Den var väldigt liten och söt. Det är fan PB för dig, va? Jag tror nästan det. Alltså. Det är fan inte omöjligt. Ja, okej. Okay. Snyggt. Väldigt snyggt. Ja, det här är mitt PB alltså. Jävlar vad stor den är. Fy fan. Den här måste vi väga. Ja, jag tror inte vi behöver väga den. Det är mitt PB som definitivt. Jävlar vilken fet. Ja, det var sju. Ja, fy fan vad stor. Helvete. Tippa på runt 17 kanske. Ja, måste vara så. Ja. Och det här hållaren. Vi får tänka att jag zoomat ut nu för att vi ska kunna få med hela. Ja. Då kanske det blir så. Så vi kan fånga nästa vår. Nej, nästa. Vad vackert. Solen lyser, men vi kan få från andra hållet. Jag vet inte hur. Det är vackert, precis. Man ser ju. Jag ser inte på skärmen, men man ser nog på filmen sen. Ja, årets första abborre i ån. Gud vad underbart. En liten fet rackare. Gud vad skönt alltså. Jag har verkligen väntat på den här stunden. Så jävla underbart. We got a very dangerous animal here. It's very self-seent. And it's, like I said. We're very dangerous. We should hide here. Oh my god, there it is. It's first time I seen this face to face. Oh my god, it's coming! Andra borren i ån. Mycket fin. Okej, Ben har fisk. Vi ska bara löpa. Grattis på den första fisken idag. Ser man den? Den är ganska fin, va? Jag ska bara lägga ner grejerna. Ta upp tången där. Oj! Nu ska vi catch och releasa gäddan. Releasa lilla gäddan här. Jag bara går ner, Ben. Du är redan så jävla lerig så det spelar ingen roll. Det blev lite gräsig för att den tappar den. Det gör ingenting. Ja. Det här är jobbigt. Den drog i alla fall. Va? Den drog i alla fall. Den drog i alla fall, ja. Gjorde. Jag ramlade så också. Tredje abborren. Fjärde abborren. Det är en liten abborre. Ben vägrar tro på det, men han tror att fortfarande att det finns öring här.
Ja. Står Bender och kastar. Tror att han ska få fisk. Hållet. Vakar överallt. Jävlar. Och där var till. En till. Kolla en sköldpadda. Oh, what? En sköldpadda. Hittar du spinnare? Kom, spring, spring, spring. Med speedlionerna också. Kom igen nu, kom igen nu. Hugger det. Här fisken stod och kastade när vi trollade i kanten och då hugger en liten jädda. Han är inte speciellt fightig om man säger så. Vi står stilla, nej det är bottenna fortfarande, vi står stilla och det hugger liksom. Men berätta, vad har hänt? Ja, jag trodde jag hade bottennapp och vi hade fullt i, men så började jag sprattla på vägen in. Alltså, det var en stor jädda. Det måste vara den minsta jädda jag någonsin har sett. Käften, mitt PB. Är det ditt PB? Det är mitt PB idag. Okej. Okay. Ska vi ta en gång? Tack, tack, mycket PB. Här. Jävla liten och tjocka, va? Det vi sett på den här låten. Den är skitbögig, men då får vi alltid fisk. Ska vi ta jävgreppet på den där? Måste du visa upp den för folket? Alltså, det är ingen bjässa vi får idag direkt. Nu sätter jag tillbaka. Grattis, Ben. Tack! Okej, det är något vi tror att det är fisk. Så. Vet inte, det har inte gjort något motstånd direkt. Den går åt sidan, ja. Ja, den går åt sidan, det borde vara fisk. Ser du något? Den är jätteliten. Den är jätteliten. Vilken gullig. Okej, nu catcher Lisa. Lillgösa. Grattis, Ben! Kom till.